Tjenare, idag ska vi ta och prata lite Taurus, för om ni har följt vårt sortiment så har ni nog sett att det har dykt upp några fler modeller än vanligt som har AMD både på processor och på grafikkort. Detta är en naturlig utveckling efter att AMD lanserat deras RX Radeon-serie samt att vi redan har väldigt bra processorer i form av Ryzen-serien. Och det jag tänkte göra idag är dels att prata om vad det innebär att köpa en Taurus, men också vad det innebär att köpa specifikt en AMD Taurus ifall vi ska ta och kalla dem så. Och vi tar och börjar med vad som är generellt för Taurus som helhet och sen så tar vi AMD-delen. Och vi kan ta och börja med vad det innebär att köpa en färdigbyggd Taurus-dator. För en Taurus-dator så som jag har med här är alltså en färdigbyggd. Den är redo att starta direkt när den kommer hem och färdiginstallerad. Du behöver inte göra något av jobbet själv. Men man brukar få lite varningsflagg när man hör färdigbyggd dator för att det är ofta så att man inte kan byta ut delar och så vidare. Men så är inte fallet med Taurus, för de här är byggda med helt vanliga delar så allting är utbytbart och det är bara högkvalitativa tredjepartsdelar som används. Du får också 3 års garanti på de här datorerna som inte bryts ifall du skulle vilja uppgradera framöver själv. Om du exempelvis lägger till en SSD själv i efterhand så är det inga konstigheter, det påverkar inte garantin på resten av datorn. Skulle du däremot till exempel byta grafikkort, för det kanske man vill göra efter några år eller inom de här 3 åren med tanke på hur snabbt grafikkortsutvecklingen går, då kommer inte det bryta resten av datorns garanti. Garantin kommer inte innefatta det nya grafikkortet då, men om du bara byter ut något sånt så kommer inte det påverka resten av datorns garanti. Utöver det så bjuds det också på schysst kabeldragning. Rent Windows, alltså ingen bloatware, vi installerar bara det som behövs för att driva datorn, inga extra program. Och sedan så får du också, vilket kanske kommer låta självklart, full tillgång till vår support helt gratis. Vi stänger inga dörrar där, så har du några frågor om uppgraderingar eller tekniska frågor framöver så är du alltid varmt välkommen att höra av dig. Så det är kort sammanfattat Taurus, en färdigbyggd men helt uppgraderingsbar gamingdator som då ger dig bättre livslängd. Men vad är det som är unikt med att köpa en AMD-modell som då har både Radeon-grafikkort och Ryzen-processor? Jo, det finns några fiffiga funktioner som den kombinationen bjuder på. Och den mest omhuldade av de nya funktionerna är nog SAM, eller Smart Access Memory, som är en funktion som möjliggörs av att kombinera RX 6000-seriens grafikkort tillsammans med en Ryzen 5000-series processor. Och det som händer då är att processorn får full tillgång till grafikkortets VRAM, vilket ger oss bättre spelprestanda i väldigt många fall. Det är varierande, upp till 16% bättre FPS enligt AMD, men oavsett så är det gratis prestanda ifall man ska kalla det så, för att de utnyttjar helt enkelt mer av potentialen med den här kombinationen av processor och grafikkort. Så tar du bort en av de två parterna så får du inte tillgång till SAM och då kommer du då tappa den gratis prestandan. Hur mycket prestanda du tjänar på det här skiljer dock mellan olika speltitlar, så rekommenderar att kolla tester där flera jämför samma spel för att se en bra median eller medelvärde på hur mycket du tjänar i just dina favoritspel. Någonting som du alltid kommer tjäna på däremot är att ha tillgång till FreeSync. FreeSync är ju baserat på VESA Adaptive Sync och är en adaptiv synkronisering som gör att grafikkortet och skärmen kan synkroniseras så att du inte får någon tearing. Det som är schysst med just FreeSync är att det är väldigt väl anammat av hela marknaden och finns i väldigt, väldigt många skärmar i princip alla prisklasser. För det innebär egentligen inte någon extra eller något extra prispåslag, utan det är bara en del av VESAs då redan existerande standard. Det du vill hålla utkik efter däremot är att FreeSync-spannet kan skilja vitt mellan olika modeller. Dock har AMD en väldigt bra hemsida där de listar vilket spann olika modeller har. Jag kan ta och länka den här nere på YouTube-beskrivningen ifall du vill kolla olika modeller, för det är väl värt att göra innan. Men i alla fall full tillgång till FreeSync som är en suverän teknik, men det gäller bara att hitta en skärm som har ett bra spann. Sedan så har vi också några mjukvaror som vi får tillgång till med AMD-komponenter, till exempel Ryzen Master som är ett väldigt trevligt program för överklockning och för att kolla status på processorn, men framförallt Radeon Software Suite. Och det här är AMDs samlingsprogram för allting som är relaterat till grafikkortet och till spel. Och jag vill ge dem en eloge här, för de har verkligen förbättrat den här mjukvaran. Dels visuellt, att den är väldigt lätt navigerad och vi får väldigt mycket visuell feedback när vi kollar runt på till exempel vad vi har för FPS eller vad vi har för temperaturer och så vidare. Men också att de lagt till väldigt många väldigt smidiga funktioner. Och ett par av de funktionerna är relaterade till AMD Fidelity FX som är deras samlingspaket för nya tekniker som gör den visuella upplevelsen bättre. Och här har vi till exempel en denoiser nu för raytracing, för RX 6000-serien har då stöd för
raytracing med en inbyggd denoiser. Men de har också väldigt mycket på gång där som vi inte har kunnat testa än. Till exempel full stöd för DX12 Ultimate med variable rate shading och direct storage. Men också deras kommande, men ännu inte så mycket pratade om, så kan man säga, uppskalningsteknik. Men de har en lite intressant uppskalningsteknik redan som vi inte har pratat om tidigare, men som jag vill ägna lite tid åt nu. Och den tekniken kallas för Radeon Boost. Och Radeon Boost är ett annat sätt att använda uppskalning. Traditionellt använder man uppskalning för att nå till exempel att man vill ha ett specifikt antal FPS. Så säg 60 FPS, ligger man under det så använder man uppskalning. Och det man gör då är att man krymper den faktiska upplösningen. Säg om man har 1440p så kanske man krymper den till full HD och sen stretchar tillbaka den till 1440p. Detta gör att bilden tappar sin skärpa framförallt, men att man då får högre FPS. Det som däremot Radeon Boost gör annorlunda är att den inte är baserad på ett FPS-mål, utan den använder bara din input för att veta ifall den ska använda uppskalning. För teorin är då att när man i actionspel eller snabba spel, när man drar musen, då kan man ändå inte fokusera på någonting, för dels kanske det är motion blur på, eller generellt bara det är svårt att uppfatta det snygga i grafiken. Men när du gör dina svepningar, säg till exempel i Call of Duty eller i Borderlands, då är det ju däremot viktigare att du får hög FPS, så att du får en väldigt len dragning då i spelet. Och det är då Radeon Boost kommer in. För det den gör är att den bara skalar när du sveper. Så när du tittar runt och ändå inte bara stirrar på någonting som då behöver vara i sin bästa dager, då kommer den dra ner upplösningen så att du får högre FPS. Och det finns stöd för Radeon Boost i ett gäng titlar som jag listar här någonstans, så får du se ifall det är något spel du spelar. Men det är i alla fall en väldigt intressant teknik. Kommer ju vara subjektivt hur mycket man stör sig på att det är lägre upplösning då när man sveper. Men det går också att ställa in hur mycket lägre upplösningen ska bli. Så du kan gå ner till 50% och kommer det vara ganska märkbar skillnad, särskilt ifall du inte har någon anti-aliasing på, alltså kantutjämning. Men har du däremot bara lite, säg 83% lägre eller 83% av upplösningen, då kommer inte den visuella skillnaden vara lika stor. Däremot kommer ju då inte FPS-skillnaden heller vara lika stor, och det kommer skilja, det är väldigt svårt att mäta, för det kommer ju skilja på dels vad det är för typ av spel, men också hur mycket man rör sig varje gång man testar. Och har du själv testat Radeon Boost så får du gärna kommentera och säga vilket spel och hur du tyckte det var. För jag kan gissa på att det är väldigt subjektivt då hur mycket man stör sig på att det är lite lägre upplösning när man sveper. Men det är i korta drag det som gör det unikt då att köpa en modell som har Radeon och Ryzen. Däremot så har vi ju då en specifik modell med oss också, och den tänkte jag ta och passa på att prata om. För modellen som vi har med oss är i det mest populära prissegmentet, och det här är Taurus Gaming RX 6700 XT 5600X. Och om jag återvänder till det jag sa förut, just att vi har högkvalitativa tredjepartsdelar här, så har vi då ett exempel på hur det kan se ut. För det här grafikkortet är exempelvis en Tuff Gaming OC-modell, alltså Asus nya modell som är en väldigt, väldigt trevlig kylare. Och det kombineras ihop med det väldigt trevliga moderkortet Tuff Gaming B550 Plus, som dels ger en visuell samverkan men också en praktisk, för att vi till exempel har Aura-synk på båda modellerna så att man kan synkronisera RGB. Kanske inte så viktigt med just den här modellen i och med att den har en solid sida, men själva tänket då att det ska höra samman. Och på tal om RGB så kan vi också nämna att Taurus-loggan här i fronten är RGB-belyst, och den har en helt vanlig 4-pin som då går att styra med de flesta moderkorten. Sedan används exempelvis ett guldcertifierat nätaggregat i form av Corsairs RM650, och från detsamma så hittar vi också både kylning och RAM-minnen. Sedan så vill jag också poängtera att vi har PCIe 4 fullt ut i den här maskinen. Så vi har dels då ett B550, vilket är ett chipset som har PCIe 4. Grafikkortet är också PCIe 4, så att vi kan ta full nytta av det här grafikkortet med det här moderkortet. Men också att vi har NVMe med PCIe 4.0 i form av Samsungs blixtsnabba 980 Pro. Och sist men inte minst så har vi kanske ytterligare en självklarhet, men som jag ändå vill poängtera. Vi använder ju såklart äkta Windows 10. Färdiginstallerat, färdiguppdaterat, så det är bara att tuta och köra och börja installera spel. Men det är korta draget exempel på en Taurus-dator med vad det innebär. Just det här fallet då så har vi tufft fokus på de största komponenterna då, grafikkort och moderkort, så är det
tuff gaming så att vi får den här läckra mörka, plus att de också är väldigt bra komponenter. Men vi har ju självklart fler och andra modeller ifall du är ute efter sådana som du kan läsa om här nedan. Men det här är väl den kanske bästa sweet spoten för de allra flesta. Så läs mer om den här modellen och våra andra AMD Radeon och Ryzen Taurus-modeller. Jag förstår hur vi nu ska kalla det, AMD Taurus-modeller. De har vi i alla fall samlade här nere. Så ja, nu vet du vad det innebär att köpa en sån här dator. Har du några frågor, ställ dem här nedan. Annars så ses vi i nästa video. Du får ha det alldeles utmärkt och alldeles supergott tills dess. Ha det gött!